Hejsan, då kör vi lite film igen. Nu är det fredag. Det har kommit ganska mycket fisk. Ganska mycket andra grejer. Vi börjar med fisken. Vi tog hem lite pedraspora, eller galaktiaspora. En trevlig liten stimfisk. Så man kan ha lite mindre kvar. Det blir inte mer än 2 cm. Så att det är fint. Simma med lite guppis Japan blå. Och här har vi lite doktorsfiskar, Gararufa. En liten trevlig fisk som jag gillar att smaska på det mesta. Kan man ha så man får ett fotmassage också om man vill ha det. Här har vi en afrikansk fengädda. Eller dinosauriehål kallas den också. Det är lite större. 40 cm köttätare, så att ja. Den äter det som är lite mindre och får plats i munnen. Och vi har även lite fjärilscyklider i här och lite L201 såg jag att det låg där också. Det är bra. Vet jag vad de är någonstans. Ja, spräcklig fingädda. Också köttätare. Blir lite större än 1,5 meter ungefär. Behöver också stort kvar. Ja. 300-400 liter. Äter också det mesta han får tag i. Så det är bra. Lite snackers tog jag hem. De andra tog slut. Då tog jag en nya, lite större den här gången. Så då har vi ett bra gäng här. Vi tog också hem lite Black Ghost. Fisk som blir lite större. 50 cm köttätare. Den är fin. Här uppe fick vi hem lite fjärilsfiska. Jag kan få fram några här. Så kan du få med på bilden där. Lever på ytan. Då blir den decimeter ungefär, 21-ätare. Riktigt frack faktiskt, en svinfrack. Men man ska inte ha för små fiskar med den, för då har man kanske inte de små fiskarna kvar. Så att, så är det. Här har vi elefantnos. Jag har försökt att få hem väldigt länge. Inte lyckats för nu. Då fick jag en 4 stycken som var en väldigt bra storlek. Typ 15 cm eller sånt där. Så det var ju himla käckt. Och så lite papegojcyklid. Naturligtvis. Glada. Och vi har ett lekpar med skalarer också som jag fick in här. Nu är redo för action. En jordätare. En fagus, orange head. Har vi en bra grupp här. Jättefina. Ganska fredlig fisk. Runt knappt 20 cm. 17-18 kanske. Riktigt fint. Då har vi en bra grupp. Med en bra storlek. Simma med lite svarthajar och ytterligare lite skalaror. Lite olika kulörer.
Jag har tagit hem mycket dekoration. Både målgrotter och räckgrejer och dödskallar och flygplan och skepp och allt som man behöver ha för att ha det skoj. Luftsyrestenar och levande foder har vi bra. Blackworms, vita mygg, frysfoder har vi fyllt på. Det finns det mesta. Hemmagjord räckmix. Och vanligt flingfoder, torrfoder, pellets, preparat, mediciner. Tanganyika, Trofeus, Dubis, Masva, White Spot. Och vi har fått in en grupp med ett ungdjur här. De blir riktigt fina. Växtätare. Vill man gärna ha en rejäl grupp utav de här. De är riktigt fina. De blir 12-13 cm långa. Så det är... Men som sagt, man vill ha en stor grupp så man behöver ändå ha ett rejält par. 3-4 liter skulle jag säga. Jag har tagit hem mycket svampfilter, luftpumpar, vanliga pumpar med rejäl kapacitet. 2-3 tusen liter i timmen för några hundringar. Trimers, Powerhead, doppvärmare, äggkläckare, slangar, ja, allt som behövs för att ha det roligt i ett garage eller annat. Lite kar om man har fått lite för mycket småfiskar. Så har vi lite yngelkar här. Tanganyika, Fantosa, har vi några halvstora djur, 5 stycken. De simmar med, de blir den 40 cm där. De simmar med lite delfiner, Malawi. Men de blir den 20 cm då. Det är lagom. Malawi, Petalima, Zebra, Prateki. Kan vi ha lite drive på dem. Vi tar, vi brukar ta 89 för dem, men vi tar 89 kronor paret. Så 2 stycken, 89 kronor. Billigt. Tanganyika till. Julan Pologus. Tetsepalus i Tanganyika zebra. Också en väldigt snygg fisk. Blir inte lika stor, 13 cm. Köttätare. Ganska fredlig. Så den är fin. Här har vi en Trofeus. More Orange Pemba. Har vi en grupp på 20 djur, lite små nu. Men det är ju bra, då är ju priset därefter. Växtätare. Här nere har vi några Jonapologus. Pulchel, det är ju daffodil, den här som är för. Det är F1er. Också en bra grupp har fått in igen. Jättefina färger. Här har vi en Neonapologus till, Paraguensis. Har vi också tagit in igen. Det är också F1er. Det kallas för blåögda prinsessan. Sen är ju blåa ögon och så benspetsarna lyser. Jättefin. Blir inte lika stor, en 8 cm någonting. Så den kan man ju ha i lite mindre kar. 150 liter eller något sånt där. Här har vi också en Synodontis
multipunctatus eller juxumpedontis. Det är även den i F1. En liten annorlunda gynnare som lägger sina ägg i andras näste. Nu ser jag att jag har mer. Jag har ju kört att han håller med hemikromisex eller att han färgar ut, men här är några stora hanar jag har tagit med mig från. Följt utfärgade. Riktigt att tunna. Så det är. Ja, det får räcka för idag. Som sagt, det är korna är fyllda och det kommer bara mer och mer. Akvariepaket har vi inne, mindre modeller. Det andra beställt har vi på beställning. Pumpar och kar och ja, det mesta finns för att göra livet roligt. Så välkommen in till butiken. Så tar vi en resa runt här. Ha det gott!